Lena, det finns hundviskare som viskar till hundarna och då lyder de. Och sen finns det hästviskare som pratar med hästar så att de lyder dem. Och då tänkte jag så här, jag ska bli den första växtviskaren. Så nu börjar vi nu. Lupinen, gå, dö, förtvina, hej då. Går det inget speciellt bra, faktiskt. Jag vet inte riktigt hur man gör. Pst. Schas! Det kanske tar en stund, vi kollar. Jag får kolla om en timme igen så ser jag om jag kommer upp härifrån, för nu ligger jag på marken. Ah!